Då så. Tänkte jag börja prata lite. Ja. Ja, i år så har vi ett nytt inslag på MTD. Nämligen en paneldebatt. Den här debatten ska diskutera hur MT gör för att skapa engagerade och passionerade ingenjörer. Så jag tänkte bara presentera moderatorn Ulrika Bäckström. Och så får hon ta det härifrån. Tack så mycket. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara hit. Väldigt roligt att vara här tillsammans med det här gänget och med er. Och vi hoppas på en livlig diskussion. Framförallt mot vi gärna vill att ni engagerar er. Jag heter Ulrika Bäckström, till vardags på Norrköping Science Park. Och vi jobbar med åtgärder för näringslivsutveckling kan man säga. Mot nya teknik- och branschområden där visualisering givetvis är ett viktigt sådant. Temat för den här diskussionen är hur medieteknikprogrammet skapar passionerade ingenjörer. Och här vill vi ringa in framgångsfaktorerna och sätta fingret på varför det här programmet har examinerat en så stor grupp framgångsrika och passionerande ingenjörer. Och också prata om hur vi kan bibehålla det här. Så att motivationen finns kvar både 1, 5 och 10 år framåt. Med mig har jag Stefan Gustafsson, doktor, forskare samt lärare på heltid vid LiU. Vi har Mikaela Ulvhammar, alumn och numera IT-konsult på Knowit i Stockholm. Där du jobbar som testare av system. Detta mer sen. Miroslav Andel, också alumn, numera teknisk chef på Visualiseringscenter C och nyligen entreprenör, grundare av bolaget Ixel. Välkommen. Och sist men inte minst Staffan Klased, också från lite längre tillbaka och del av företaget Skiss. Upplägget kommer att vara som så att vi kör en inledning med Stefan som får reflektera lite kring grundtankarna med medieteknikprogrammet. Sen kommer alumnerna att ge en kort presentation av sig själva och sina erfarenheter. Berätta om vad de gör idag. Och därefter så ska vi prata fritt. Diskutera och resonera. Komma fram till en hel del bra saker hoppas vi. Så att jag lämnar över ordet till dig, Stefan. Tack. Varsågod. Hörs jag bra? Ja, okej. Jag fick hedersuppdraget att försöka göra någon slags exposé över hur var tankarna kring det här programmet när vi startade hela. Det gjorde jag faktiskt lite kort på inledningen på 50-dagarna för ett par år sedan, kommer jag ihåg. Och jag grävde fram de gamla anteckningarna vi gjorde i ganska stor omfattning i ganska många gruppkonstellationer med olika samtalspartners när vi startade. 95-96 hade det börjat ta ganska fast form i alla fall. Jag har fortfarande doktorand då. Ung och oförstörd. Den person som ska ha av att ha vågat ta det här klivet ut i okänd mark och starta det här programmet är faktiskt Björn Kruse, min dåvarande professor. Han gick i pension för ett par år sedan, men flera av er har säkert haft honom i kurser. Han är fortfarande kvar lite grann på deltid då och han kan inte riktigt sluta ha den hjärna han har, så att han är här ibland. Han har alltid kostym på officiella evenemang, därför jag har tagit på mig kostym också för att fylla lite grann hans, för mig något för stora kavaj kanske, men i alla fall i det här sammanhanget. Vi satt och tänkte ganska fritt och ganska när vi gjorde det här arbetet. Det var mest jag och han som pratade över en fika i början, men sen var det ganska stora mängder människor inblandade. Och jag hittade någon slags mindmap eller någon slags blandat papper om det här som jag satt och tittade på igår kväll där hemma och insåg att där står väldigt mycket av de värden som fortfarande finns i bakhuvudet på oss som skapar det här programmet och är med och utvecklar det här programmet. Och som hoppas finns också era huvuden som går det här programmet. Och det var bland annat ganska kaxiga saker som jag inte riktigt förstår hur jag vågade vara med på då. Björn Kruse var liksom lite så här gammal och bitter och kunde ägna sig åt att tycka bättre än de här stofilerna som fanns omkring honom. Djupt inne honom sitter fortfarande en 12-åring någonstans och är obekväm och tycker det är kul att varje dag. Liksom jag hoppas ha en sån hjärna också. Men det står saker som att
lyssna på goda råd, men tillåt oss att strunta i vissa. För att vissa goda råd vi fick var helt enkelt felaktiga att minnsa på. En del saker handlade om att vända upp och ner på skiten. Står det faktiskt bokstavligen högst upp på pappret. Och det var ganska obekvämt då att man funderade på att okej, vi har en civilingenjörsprogram. Vi har en 4,5-årig program som vi ska skapa. Alla andra program hade en dödlig dos matematik och teori första 3 åren. Och sen fanns det en massa skojiga kurser att välja årskurs 4 och 5. Problemet var att folk hoppade av innan alla kurserna. Man såg ingen nytta med matematiken, man såg ingen nytta med programmeringen. Det var bara teori, det var bara handjagande, det var bara så här. Ja, nu har du fått rätt svar. Ja, jippi. Och jag kommer ihåg själv. En gång i tiden och jag kände mig nästan spränglärd när jag var färdig med det. Jag visste väldigt mycket. Men jag kunde ingenting. Och det är lite skrämmande. Jag hade 40 poäng i elektronikdesign av olika slag. Och satte med problemet att jag skulle försöka designa ett, det här borde jag inte säga, men jag skulle försöka designa ett piratfilter till min kabel-tv-firma då för tiden. Tänkte att hur svårt kan det vara? Mätte på det och sa att jag ska ha ett bandpassfilter med det här. Och fick fram, räknade på det, så fick han en ekvation. Ja, yes, 1 plus 0,015 genom roten ur 2 pi. Och sen satt jag där. Och sa, hur bygger jag det här? Och jag hade inte en jäkla aning. Jag insåg att jag hade aldrig någon som om kursen med 40 poängen i elektronikdesign talat om för mig hur man byggde saker. Jag kunde räkna på det. Jag kunde designa i teorin, men jag kunde inte göra någonting. Samma sak med utbildning. Att jag hade lärt mig att göra små modellprojekt, saker som listor och interaktiva system. Men det var aldrig någonting riktigt. Det var aldrig någonting som funkade. Det var någonting som jag kände man kunde vara stolt över och visa för någon annan och säga, kolla vad jag har gjort. Och då funderar vi på, vad är det för kurser, vad är det för ämnen som har den här dimensionen? Man faktiskt kan göra praktiska saker också. Jag forskade på bildbehandling. Och jag hade väldigt mycket kämpat med tillvärdigt vilka inslag av datografik i det hela också. Så att visualisering, visuella medier av olika slag var väldigt tydligt. Ganska visuellt tydligt belönande när man lyckades med saker. Man fick upp någonting som man, ja, jag kan känna igen vad det står på den här nummerskylten. Yes, det kan jag faktiskt visa min gamla moster och hon kan förstå vad jag gör. Inte hur det går till. Men... Och det försökte vi ta fasta på. Tankarna med utbildningen var, vilken utbildning skulle vi vilja gå om vi hade fått chansen? Och det var ju naturligtvis färgat av våra åsikter och våra syner på saker. Men de goda råd vi valde att strunta i var de goda råden för människor som inte var som vi. Människor som sa att nej, men du måste ha mycket mer fysik. Eller nej, om du inte hade skrivit matematik så blir det ingen ingenjör. Och nej, du kan inte ha det i den ordningen för då blir det för lite arbete för poängen och det går inte. Utan vi tittade på vad ska man göra för att hålla intresset uppe. Och också väcka intresse för ämnen som kanske inte verkar så jättekola innan man har sett vad de innehåller. Så vi satte oss på en som faktiskt vänder på väldigt mycket av den traditionella utbildningsplanen. Man börjar med att läsa matematik och programmering. Men medan man gör det så försöker man att stoppa in någonting som har med allmänna medietekniska av omvärlden, tillämpningarna som man har med sig, det här med interaktiva medier, få in något sånt redan tidigt så att folk börjar tänka de banorna. Tillämpa redan i andra kursen i andra perioden den lilla programmeringen man har lyckats lära sig så man går vidare med det hela. Och i slutet på ettan gör datografik som är en jättebra tillämpning programmering som man får känna att man kan göra nytta med det också. Inte så jättemycket nytta. Kanske lite grann att man kastar bort en del poäng som skulle ha varit effektivare i högre årskurs. Men att man får ett intresse och en vakenhet för ämnet och ser att man kan faktiskt räkna på saker med programkod så att det blir någonting riktigt. Och känna att okej, det här kan jag göra. Det är... Så syftet med det här är att man sätter in obekväm fråga i skallen på den och säger hur svårt kan det vara? Man blir inte så mycket smartare än man är. Det kan vara krångligt. Det var så mycket svårare än man är klarar av. Och det hoppas jag att ni har lyckats förmedla. Det är tydligt av de exjobb som görs, av de projekt som görs i utbildningen, att det har verkligen satt sig ganska hårt där. Och på det spåret fortsätter man. Så det finns ganska tidiga tillämpningar och ganska tydliga tillämpningar. Med visst urval naturligtvis. De saker som vi är bra på, de saker som vi kan. Nämligen visuella medier framförallt. Det finns en del brister på det här med ljud och video och vad det nu är för någonting som inte har riktigt hittat sätt att förmedla. Men tittar man samtidigt på vad man kan bli på MT så ser man att det finns en ganska solid bas med ingenjörsmässighet och med en generell civilingenjörsexamen i botten. Man kan räkna, tänka i problemlösningstermer med tekniska termer och i stort sett gå till vanliga ingenjörsyrken om man skulle vilja det också. Det finns många som gör och det finns många som har fantastiskt roligt med dem. Det är inget ont om det. Och sen hittar jag också där i den här anteckningen faktiskt redan tidigt av en ren händelse
så lyckades jag hitta den sidan där det stod. Det stod faktiskt lite fråga, bachelor någonstans. Så redan då för 20 år sedan så hade vi tanken om okej, bachelorsystemet som man har i många andra länder gör ingenjörsexamen med någon slags avstamp efter 3 år. Och sen kan man välja en specialisering. Så att redan där, faktiskt långt innan målningssystemet kom in, så hade vi någon slags utblick på vad gör våra kollegor i andra länder? Hur håller man det här till en mängd arbete med en belöning halvväg? Så det är saker som vi försökte göra. Jag tycker faktiskt fortfarande att speglar det här. Ja. Jättefint. Tack Stefan. Tusen tack. En annorlunda ingenjörsutbildning. Hur gör man någonting annat än de tråkiga, traditionella varianterna? Som du sa till mig. Ja. Inledningsvis. Traditionella varianterna är inte tråkiga. Men det är en lång startsträcka innan man ser vad som är roligt i dem. Ja, nej, men du berättade att ni resonerade. Ja. Vad är det som gör att de traditionella utbildningarna uppfattas som lite tradiga? Och hur kan vi förändra det? Ja, nej, men jag tror att många andra utbildningar har tagit efter det vi har gjort också. Att man för in tillämpningar tidigare. Ja. Man försöker hålla folk kvar genom att faktiskt lägga in lite ingenjörsmässiga kurser i årskurs 1, 2 och 3. Och det har jag sett att det i programmet. Mitt gamla program faktiskt har... Vi håller kvar i den tråden. Och så lämnar vi över ordet till dig, Mikaela. Du gick med i mellan 2009 och 2014. Du är ganska nyutexaminerad i somras. Berätta om din resa fram till nu. Hej! Jag heter som sagt Mikael. Jag är från Grebbesta i norra Bohuslän. Gick gymnasiet i Uddevalla. Och sedan så då 2009 började jag plugga här. Det var 5 år där jag var väldigt engagerad i många olika studentengagemang. 5 år där jag hade väldigt ont i magen. 5 år där jag fick lära mig väldigt mycket. Och väldigt mycket som jag nu när jag jobbar faktiskt har nytta av. Det är nog det som jag tycker är roligast nu när jag jobbar. Jag har inte jobbat så länge, sedan i september. Att jag ändå märker att jag har fått med mig någonting härifrån. Det är som att jag bara satt och läste och lärde mig saker som jag aldrig skulle ha nytta av. Till och med mattekurserna kan jag ändå se att jag har haft någon sorts... Att jag ändå har lärt mig någonting, ett sätt att tänka på som jag märker att jag har mycket nytta av nu när jag jobbar. Jag jobbar som konsult och jag är anställd som på en avdelning som heter krav och test. Så det som jag gör är att jag jobbar som testare och mer specifikt så jobbar jag som användaracceptanstestare just nu. Någonting då som jag kanske saknade från utbildningen är just det här med test. Det märker jag att jag inte lärde mig så mycket om när jag pluggade. Och jobbar så märker jag också att det är väldigt många som faktiskt jobbar med och att det faktiskt kan vara väldigt roligt. Så det tycker jag borde tagits upp mer. Jag minns att jag om det i Agilen och Pummen, men då var det som en liten sido. Och det togs inte upp hur många olika sidor av testning som man kan jobba med. Det saknar jag. Sen det som jag har mest nytta av nu när jag jobbar är faktiskt de engagemang jag varit med i. För 5 år sedan, det kanske var lite grann att jag blivit äldre också, skulle jag aldrig ha suttit så här i strålkastarljuset och pratat i mikrofonen. Så det tycker jag, det är någonting jag vill uppmuntra till. Att ta vara på att engagera sig och kanske också inte bara engagera sig inom studentvärlden, för den blir en väldigt trygg bubbla. Så utan att kolla vad som finns utanför universitetet, som jag vet, Coder Dojo och så vidare. Det finns ju massa, och Women Engineer är jättebra exempel på engagemang som man kan ha utanför. Så det vill jag pusha för. Jag tycker att det är jättebra nu att ni som börjar nyss läser till kandidat. En kandidatexamen efter de första 3 åren, det saknade jag. Jag tycker det är synd att det inte ingick när jag började. Ja, men jag håller med mycket av det som Stefan säger här. För mig har det varit små inslag av kreativa delar hela tiden. Eftersom att matte inte har varit min starka sida så har det varit bidragande till att jag har gått klart. Så det har varit viktigt. Ja, det var nog det jag ville säga nu. Kul. Mindre ont i magen och mer självförtroende. Med andra ord.
Du poängterade just när vi pratade tidigare här att du ville visa på utbildningen. Mm. Och att det finns ganska mycket mer än visualisering. Ja, jag tycker mycket som av fokus är så. När jag pluggade så fick jag bilden av att enda jag kan göra när jag är klar är att bli programmerare eller jobba med visualisering. Vilket självklart inte är sant, men för mig var det svårt att se vad mer jag kunde göra. Jag håller kvar den också, tycker jag. Och jag lämnar över ordet till dig, Miro. Miroslav Andel. Du har berättat att du läste mellan 2006, cirkus. Ja. Och idag jobbar du som teknisk chef på Visualiseringscenter C, där du har hjälpt till att bygga upp tekniken. Men du har också startat bolag nyligen, eller hur? Ja, det stämmer. Berätta om din resa. Jag började, jag kan backa lite, så jag gick på gymnasiet i Oskarshamn. Och jag började plugga direkt efter gymnasiet, så flyttade jag hit till Norrköping, 20 mil norr om Oskarshamn ungefär, och började 2001. Och den här den var klar 2006, och sen började jag gjorde exjobb inom augmented reality, där eller jag kan backa bandet lite. Egentligen, alltså, MT-programmet var på den tiden var egentligen tre spår. Jag vet inte riktigt hur det ser ut idag. Det fanns en ganska stor del var liksom publiceringsdelen som var mycket inriktad mot tryck och liksom layouting och liknande. Det som egentligen senare blev en del av GDK. Och det var egentligen min inriktning från början. Jag var involverad i undergrupp till MT-sektionen. Det fanns ganska många så här grupper under MT-sektionen. En heter liksom PR-gruppen. Och där min roll var egentligen att ta fram de här första och liksom sätta upp en grafisk profil för MT. Och satte ihop också den här studiehandboken som var liksom förmodligen den första liksom, och kanske enda som trycktes. Och på den här tiden så försökte man liksom jobba in och pränta in det här ganska hårt. MT var någonting nytt. Det var en tvärvetenskaplig utbildning. Liksom den här gråa fyrkanten som stod för det här liksom gamla ingenjörsmässiga, det här liksom tekniska. Sen hade man den orangea fyrkanten som stod för det här mer humanistiska, mjuka. Liksom. Vi hade kurser i liksom ren design och vi liksom designa prototyper liksom med frigolit och grejer. Och sen fanns liksom retorikkurser, det fanns väldigt många så här, absolut inte egentligen har någonting med ingenjörsämnet i sig att göra, men som är väldigt användbara liksom i arbetslivet. Och det är också en skön break när man läser fler kurser, att man har lite så här, den mixen. Och det här tror jag liksom är en av de stora styrkorna vi har på MT. Att man har både liksom ingenjörsmässiga men också det här kreativa. Och om jag jämför liksom med mina kollegor som också många har pluggat liksom MT och sen andra från min klass. Så liksom alla projekt man gjorde så försökte man liksom hålla ganska bra liksom så här ingenjörsmässig nivå. Man gjorde liksom så här snygga så här, tekniska lösningar, snygg kod kanske. Men när man var klar med det så kollade man liksom på det visuella. Man kanske gjorde någon simulering som renderade någonting så bara, det här ser ut som fan. Liksom. Så kom liksom den kreativa biten in och så satt man liksom och itererade. Man gjorde snyggare, bytte texturer, fixade shaders och liksom, jobbade med alla projekt. Så alla MT-are som jag känner, de har liksom jämfört med andra ingenjörer så känns det som man har lite hög liksom kvalitetsribba. Man har, eller liksom man har två ribbor som battlar varandra. Man har den här liksom ingenjörsmässiga. Och sen har man den här liksom kreativa sidan, liksom den här designmässiga. Att liksom det ska vara snyggt det man producerar. Liksom det ska vara liksom en bra liksom heltäckande som är gräsligt bra liksom allting. Bra teknik. Så ja, det var MT-utbildningen. Sen när jag jobb så
jobba med augmented reality på mobiltelefoner. Det var väldigt intressant för att det var liksom första smartphonesen som kom ut. Och det var så här Nokia och Ericsson, fanns inga iPhones. Så vi fick egentligen implementera allting i mjukvara, fanns inga hårdvarustöd. Efter det så var jag kvar på LiU här. Jag började jobba för till visualiseringscentret, det som heter Envis. Visualiserings- och interaktionsstudio. Där vi både liksom bedrev det var liksom forskning, publik verksamhet. Vi hade en produktionsenhet. Staffan var med där och jobbade. Jag började jobba som vice. Så liksom, just det här med att engagera sig, som liksom föregående talare sa, det är också en så här bra grej. Att börja med det innan liksom man gick ut. Det var skön så här extra inkomst också. Så började jag liksom jobba på Envis och sen den vägen så har jag liksom fasats in i och byggt upp ett intresse liksom mer mot VR och inte som idag med Oculus liksom, men virtual reality och liksom mer åt teknik. Och nu jobbar med tekniken på Norrköpings visualiseringscenter. Precis, du anser, har du berättat, att du tycker att tröskeln är alldeles för hög. Tillgängligheten till tekniken för användarna, och att det är det du vill utveckla? Egentligen så, när jag började jobba på Envis, så alla, jag hade sådana gamla superdatasystem. Det var jättesvårt för studenterna att liksom skapa content, eller det var svårt för även forskare att liksom skapa innehåll. Och det har alltid varit problemet att de här trösklarna är alltid så höga. Så min ambition är liksom, nu när jag är på centret, att försöka att utveckla verktyg som sänker nivån och gör det möjligt för fler kreativa människor att kunna skapa content. Kort bara innan vi lämnar över ordet till Staffan. Du nämnde för mig att det fanns någonting som du sa under din tid på utbildningen. Kommer du ihåg vad det var? Nej, det var kopplingen till näringslivet under resan. Det. Det fanns ju någonting som ett mentorskapsprogram som var, jag tror inte det funkar så jättebra, men att man kunde ha liksom ett företag som mentor, speciellt för den här publiceringsdelen, då kunde man ha liksom de här stora tryckerierna liksom någonting som man kunde besöka och även ha dem att bolla med. Försvann någonstans. Det vore väldigt bra att ha. Det kan vi fortsätta att diskutera i panel eller i diskussionen efteråt. Tack så mycket. Då, Staffan, är det din tur. Ja. Presentera dig själv. Staffan Klasse heter jag. Jag tänkte börja för kanske 14 år sedan. Jag var 24 år gammal. Jag har blivit gammal nu, jag också. Och landade i New York som en blyg svensk person med min... Jag berättade den här historien förra MT-dagarna, så många av er har redan hört den. Men det är ändå så min resa ser ut. Jag landade i New York som en blyg svensk med en massa galna människor som jobbade på Hayden-planetariet och hade långt hår och armar fulla med armband och såna här saker. Det var en fantastisk tid. Vi utvecklade en ny typ av upplevelse i domteatrar tillsammans. En interaktiv resa genom universum. Och det där låg sen till grund för det företag som jag tillsammans med andra personer här. Och det har successivt vuxit. Vi blev ganska tidigt domvärlden. Det finns ungefär 3000 sådana här domer runt om i världen av olika typ. Och de tyckte det var spännande och successivt så växer vi till att idag var ett bolag med ungefär 30 personer anställda. Men det som låg till grund för det, jag tänkte om man bara, vad var liksom framgångsreceptet så att säga? Om man backar till när jag började MT-utbildningen. Jag var först tillsammans med 90 var vi då. Ja. 90 andra försökstigrar. Och vi hade ju alltså de första åren så var väl vi studenter då en ganska stor del av det här som Stefan beskriver som tvivlarna. Vi var rätt kritiska alltså. Mest mot flumkurser. Jättekonstigt. Vi ville ha mer reglerteknik. Det är helt konstigt, men det var precis så det var. För vi tyckte att flumkurserna de gav oss inte så mycket.
Men sen successivt så började vi liksom förstå vad det hela vad det handlade om. Och någonstans, jag vet inte, årskurs 2-3 någonstans så vände det här och blev tvärtom. Men kraft. Vi började förstå vad det var som var bra och självförtroendet. Och det kom in föreläsare som framåt slutet. Vi hade alltid varit inspirerade av dina föreläsningar, Stefan. Det kom in ytterligare föreläsare som Anders här och en man som heter Mark Ollila som jag inte vet vart han är nu för tiden. Men som beskrev en värld som var helt otrolig att få glimta in i. Det var papers från Pixars senaste film i varenda föreläsning kändes det som. Och det var ju superspännande att få vara en del av det. Det där tror jag är MTs största gåva till sina studenter. Självförtroendet. Och förmågan att liksom våga sikta högt och gå ett steg extra. Och det tror jag genom att ha en bredare bas i sina föreläsningar och titta lite bredare än bara till nästa formel. Om jag ska säga saknade lite grann så är det väl det kommer väl med åren också. Jag hade nog inte själv varit mogen för att lära mig utbildningen, men lite självreflektion. Alltså det är ju en personlig egenskap snarare än någon teoretisk kunskap, men jag tror ändå att man skulle kunna lära sig som ingenjör att betrakta sitt eget arbete och utvärdera det och hitta sätt att förbättra sig. Efter ett projekt till exempel skulle man kunna göra postmortems och fundera på vad gick bra, vad gick dåligt. Och försöka ta till sig de sakerna. Det är någonting som vi jobbar mycket med på mitt företag idag. Och försöka hela tiden få varje individ att lära sig och bli bättre. Men som sagt, självförtroendet som MT ingjuter de allra flesta av oss tror jag är ju en fantastisk framgångsfaktor. Precis, det pratade du jättemycket om också. Ja. Du pratade om att man får med sig inspiration och förmågan att vilja fortsätta lära. Mm. Man blir aldrig färdig lärd, men ett av verktygen är just det, att fortsätta vara nyfiken och kunna utvecklas. Och vi ska återkomma till det, men du sa någonting väldigt spännande på det temat också när vi pratade tidigare. Okej. Vi kör en applåd tycker jag för de här fina presentationerna. Tre stycken alumniresor. Två av er har lite större fokus mot visualiseringsområdet, medan det andra håller ett annat spår. Ska vi börja i den änden kanske? Prata lite grann om huruvida det är tankarna kring det helt enkelt. Men också att det förknippas väldigt starkt med just visualisering. Nu är det alltså en öppen diskussion och vi välkomnar givetvis frågor ifrån er. Var så aktiva ni bara kan. Sträck upp en arm så ska vi försöka fånga upp detta. Det går också att twittra in frågor. Ja. Om ni vill vara anonyma. Förlåt? Om ni vill vara anonyma. Ja, precis. Ja. Spontant. Ja. Tankar om det. Mm. Jag skulle vilja ta upp en sak om det här med kreativa. Det har ju faktiskt, sen du började så har vi ju färdigt de här flumkurserna, man får kalla det för det. Men mer och mer att man stoppar in det. Eftersom vi har lärt oss också den här resan. Att man kan ju faktiskt tänka lite grann med andra hjärnhalvan också. Jag skulle vilja säga att idag är kanske mest inte så värst mycket orangea kurser. Men det finns en väldigt stark medvetenhet om att de ämnen man läser är väldigt tacksamma för att tänka utanför den boxen. Som de här ingenjörsmässiga begränsningarna gör. Och faktiskt ställa sig obekväma frågor. Och som du sa, höja ribban på det visuella när man väl har fått det tekniska att funka. Så ja, men vi kan göra det snyggt också. Och det är inte så att ni unika människor, det är ni i och för sig, men det har väldigt mycket med också med ämnet. Ämnet är väldigt tacksamt för att göra visuellt snygga saker. Det är tacksamt att få en belöning med extra där. Och jag tror att det här tar inte så mycket tid och fokus från de tekniska innehållet, därför att jag kan bara, som jag sa till dig i telefon, att mitt hjärta svävar när jag går förbi något kurslabb någonstans en fredagkväll sen från jobbet klockan 7:30 och båda varit hemma för länge sedan. Och ser att det sitter ett gäng studenter och gapskrattar över ett projekt som de sitter med på en fredagkväll. Istället för att vara på fest någonstans eller säga, och äntligen helg. Och varje gång jag ser sånt där så inser jag att okej, vi får rätt mycket tid av den kreativa sidan av era hjärnor. Genom att ge
lillfinger så får man liksom betydligt mer. Jag kan haka på den grejen bara, för det som du säger är ju att tidigare så kanske det var två lika stora kuber, eller snarare likare kuber mellan den grå och orangea. Mm. Och det som jag tycker är lite missvisande är som när man läser kurskatalogprogrammet, så utåt så ser det fortfarande ut som att det är en väldigt stor del kreativa kurser, och så kommer man hit och sedan så kanske det inte är lika stor del som man kanske fick uppfattningen om. Jag tror att det finns en problematik i det. Jag tror att det också har någonting med att göra att många faktiskt hoppar av också. Inte bara att alla går och älskar det, utan att det... Ja. Är det en stor andel avhopp? Jämfört med andra civilingenjörsprogram är det färre avhopp på MT. Fler som håller ut till examen. Mm. Men det är fortfarande, traditionellt sett, civilingenjörsprogram är tunga, och det finns ett stort problem i Sverige med avhopp på det. Så att det är kanske var det 70% som tar examen eller någonting. Och det är lite för lite för att jag skulle vara riktigt nöjd med det. Sen så är vi inte sämre än någon annan, snarare bättre än de flesta. Ja. Tankar från er andra kring det här? Eller från någon i publiken kanske? Nej. Mm. Du har en fråga. Ja. Det är kanske en fråga till mig då. Ja, precis. Har ni alla uppfattat frågan? Ja. Det är dålig akustik åt andra hållet. Då varsågod. Utvecklingen under MTs levnad här sedan 97 har ju varit att det har blivit från att vara en ganska nischad, en ganska speciell bransch, det här med att syssla med visuella medier och programmering för interaktiva medier, till att det är något allmänt gott som alla har. Men hade jag sagt för 20 år sedan att jag kommer att ha internet i fickan med en högupplöst skärm, alltid uppkopplad och tycker att det är jobbigt att jag inte kan surfa när jag sitter och väntar på bussen. Det är ju sagt att det här kommer inte hända på 30 år minst. Men vi är där idag. Det är lite grann Star Trek. Vi lever i framtiden. Och det betyder att man har fått ta in mycket mer av det här med att skapa innehåll med programvara. Det har blivit mycket mer programmeringsinriktade kurser. Andra fokus på agil utveckling och saker. Att man har den här snabba utvecklingsprocessen. Det är som självreflektion finns rätt mycket i de kurserna nu också, med att man har den iterativa processen, att man tittar på det man har gjort och ser vad kunde vi ha gjort bättre, även om man kanske inte har tid att göra det. Vi har fått in folk på utbildningen som har ett större fokus mot programvara. Sen har vi inte riktigt kommit ända fram, och vi skulle behöva, som du säger, testning, utveckling, de här moderna metoder för det hela. Behövs inte minst i mediebranschen, för att det finns mycket ruttna metoder i spelutvecklingsföretag till exempel som man skulle behöva lyfta upp. Men ja, det finns starkt ett fokus på det, men det är kanske inte lika starkt. Jag tror att det behövs starkare programvarufokus för dem som så vill på utbildningen. Mm, tack. Mm. Den här utbildningen har ju ett väldigt gott renommé. Och vi har diskuterat lite grann, du och jag, Staffan, bland annat. Hur kan man dra nytta av det? I marknadsföringen av utbildningen och för att attrahera fler studenter. Drar man maximal nytta av det här, eller finns det mer vi kan göra för att lyfta den? Finns det några tankar där? Mm. Vi pratar ofta om att vi har en utbildning. Vi gör ofta det från vårt håll när vi pratar om medieteknikprogrammet här vid Linköpings universitet. Att vi har en forskning. Anders och en utbildning i världsklass. Och då tänker jag att det måste vi ju exponera och berätta om. Gör vi det tillräckligt? Alldeles för mycket. Alldeles för mycket. Ja, men, ja, nej, jag vet inte. Men det är ju nästan i vartannat nummer av den här LiU alumni tidningen så är det ju någon MT-are som är med. Så jag tycker att MT är väldigt bra på att lyfta fram sin egen förträfflighet. Och det säger jag inte kritiskt. Det tycker jag är bra. Och även alla de här programmen och så vidare som finns är ju jättebra och kreativa delar av att liksom lyfta fram det göttaste, som jag inte tror är särskilt normalt för en civilingenjörsutbildning.
Ett problem är ju att de som skulle kunna söka hit, det vill säga gymnasisterna. Nu finns det gymnasister som driver omkring på de här MT-dagarna. Det finns campusveckor som man bjuder in folk aktivt. Och där är det ytterst tydligt att många av de som kommer hit och tittar på det här väljer just MT och kommer hit nästa år. Jag såg, det var inte mindre än 6 personer av 30 som gick på den här campusveckan som väl valde MT nästa år. Det är fantastiskt rekryteringsbas. Så får vi hit folk så ser de. Men det är mest företag som ringer och säger, den där exjobbaren vi hade förra året, har ni fler sådana? Mm. Så att det finns en avsättning, det går ut MT har ett väldigt stort värde. Och sen är jag inte säker på att det skulle finnas avsättning för 200 MT-studenter. Om vi skulle bli lika stora som, eller vi, om MT skulle bli lika stora som I-programmet till exempel. Jag är inte helt säker på att alla skulle hitta de jobb som verkligen var relevanta för den utbildningen. Så det gäller att hitta en balans. Jag tror att vi skulle kunna säkert examinera 100 personer per år och ha gott om kraft. Men så värst mycket mer vet jag inte riktigt säkert. Det är fortfarande ganska nischad utbildning. Hur förhåller sig konkurrenssituationen så att säga mellan MT här och andra institut? Enda MT som lockar någon större andel personer är ju det som finns på KTH. Då. Ja. Det är ju en helt annan utbildning. Ja. Det är en liknande tanke. De startade ju faktiskt året efter vi startade. Efter att vi hade fått väldigt mycket kritik från de som sa att det där, så där kan ni inte göra. Så startade man från utbildning ett år senare som var väldigt mycket en blåkopia på MT. Men med inriktning mot grafiska medier och mot produktionsteknik som är en helt annan sida av saken. Det tycker jag har varit ett problem nu förra året och så mycket när jag sökte jobb. Eller verkar som att de trodde i alla fall att jag läste mer mot det som de läser på KTH. Och att jag till slut slutar jag nästan säga att jag läser till civilingenjör i medieteknik, utan börjar säga att jag läser till civilingenjör i en dataingenjör med fokus mot mjukvaruutveckling. Mm. För att det var så många som trodde också att jag, de hänvisade till att de hade en PR-avdelning. Och det tycker jag är problematiken ju också. Ja, för då kommer vi in på den generella bilden av utbildningarna på densamma när hit. Och frågan är om det man då får när man kommer hit stämmer överens med. Vad säger ni i publiken? Har ni några tankar om det? Var det här det ni trodde? Är någon som känner sig lurad? Precis. Någon som tänker kan hoppa av. Kan man få pengarna tillbaka? Men, ja. Sofie. Och ja, precis. Och könsfördelningen tänker jag på också. Sofie funderar här. Vi är duktiga på att marknadsföra utbildningen, men vi marknadsför ett lite för smalt segment utav den. Och då tankar kring hur det eventuellt påverkar mångfalden eller helhetsbilden av de som söker till utbildningen. Har jag uppfattat det rätt då? Precis. Ja. Så hur vi kommer ju bestämma vilka som söker. Ja, till program. Om man tänker på dataspel och animering så får vi en viss tid. Men om man visar hela bredden så ja. Ja, så frågan är vad man planerar för framåt och vilka individer man vill ha hit. Till viss del sitter vi i gisslan hos LTH-centralen. Jag ska inte säga att det är något negativt bara, men det finns en tendens att man försöker hålla sig så att man presenterar det som någon journalist eller någon marknadsförare ska vi föra fram. Ibland har det slagit väldigt fel i utbildningen. Någon gång kom det något som bara handlade om Hollywood och en person som låg i en segelbåt och glassade. Och vi fick väldigt konstiga ansökningssiffror det året. Men i stort sett tycker jag det fokuserar på de saker som ändå... Så finns det naturligtvis information som läser man i viken så får man reda på vad det är. Men jag tror också att könsfördelningen, om man tittar på mångfalden som finns här, könsfördelningen har aldrig varit ett problem. Och det är så himla skönt att inte behöva tänka på var har vi tjejerna i gruppen nu? Eller var har vi killarna i gruppen? Det är så, när andelen kvinnor är så stor att man inte behöver tänka på vilka de är eller vilket kön vi framme, tycker jag. Sen kan man öka den andelen naturligtvis, så att det blir 50%, vilket det borde vara. Ja. Men det är inget problem i sig, tycker jag. Sen kan man säga det här med andra saker. Mikaela hade en kommentar. Hur stor andel tjejer är det på programmet nu?
Jag har inga exakta siffror just nu, men det ligger mellan 20-30% om året. För jag bara tar från mitt eget år så var vi väl runt 80 stycken som började totalt. Varav jag tror vi var 14 tjejer. Efter ett halvår hade 5 av dem hoppat av. Finns det någon statistik på hur stor andel som faktiskt går kvar ett par år? Det finns statistik, jag har den inte. Det har gjorts uppföljningar också. Kan jag säga att i de diagram som görs om det här med liksom rekrytering med könsfördelning och sånt så är MT den som extrema exempel på att ja, men det där behöver vi inte göra. Det är de här som är problemet, det är det här deluttet. Det är naturligtvis relativt mot de traditionella utbildningarna. Där man får en eller två tjejer på hela dataprogrammet ibland till exempel. Sofie, vad... Nej, bra. Jag håller med om Sofies uppfattning. Det kan vara att jag ser folk i tidiga årskurser. Jag kanske inte hänger med där eventuellt avhoppen finns och där man har lite mer polariserat det hela. Så det. Någonting att jobba på och lura på. Ja. Och sen även den här då anpassningen till vad man vill framåt. Är det så att du tänker på visualiseringsbiten som smala strimman i första hand eller som vi pratar om utåt eller? Precis. Ja. Får jag bara, jag måste försvara visualisering lite grann här också. För det man söker efter är ju T-formade människor. Liksom. Man vill ju ha en person som är jättebred i sin baskunskap och så har något djupt spår någonstans. Som här är jag specialist. Och där tycker jag, eller åtminstone var det så när jag gick, att det fick man liksom av den här visualiseringsinriktningen. Det fick man säkert i de andra inriktningarna också, så det är inte så. Men det är kombinationen av de här. Jag håller med om att lyfta. Jag tycker att det är kombon av att vi har en jättebredd i baskunskapen från MT. Och sen så har vi de här djuplodade spetsarna liksom som man också får till sig. Ja. Och ofta är det ju så att man också ibland behöver välja vad man marknadsför. Även om det finns en bredd. Och visualisering har ju hjälpt Norrköping inte minst att synas runt om i världen där Visualiseringscenter C, som du Anders är konsortiedirektör för, har ett starkt namn idag. Så att fantastiskt i sig. Men det gäller ju att vi anpassar utbildningarna efter behovet ute på arbetsmarknaden. Och jag tänker på dig Miro och det du saknade lite grann, kopplingen till att kunna bolla med och prata med näringsliv i studietid. Ja, eller just har den här liksom entreprenörsskapen i programmet någonstans. Det fanns ju inte så mycket just när jag pluggade. Det fanns liksom en ekonomikurs och sen liksom projektledningkurs och sen... Det fanns inte så jättemycket kontakt mot själva näringslivet. Ordna liksom näringslivsdagar började man liksom göra rätt sent. Men utöver det så var det ganska klient. Och det efterlyste vi som gick då. Jag vet inte om det blev bättre. Hoppas. Ja, vad tänker du Stefan? Eller hur har ni resonerat? Det finns ju mycket man skulle vilja utbilda naturligtvis. Vi skulle välja vidare renässansmänniskor. Vi skulle vilja skicka ut det med... bara universalfonier på alla möjliga sätt och vis. Det finns ett lite sånt här nollsummespel med att vi får bara ha 4,5-5 år kurser. Man måste välja vad man gör. En del saker som man skulle vilja ha in i lägre årskurser har med datorteknik och lågnivåprogrammering och såna saker där för att förstå hur datorer egentligen funkar. Det har vi fått släppa. Det finns en del matematikkurser som våra matematiska kollegor säger att det här skulle göra med lite mer arbete så mycket bättre på att kunna förstå transformteori och göra systemanalys. Och det måste vi också släppa för att det finns inte tid i programmet. Samma sak gäller med ekonomi och entreprenörskap. Det är jätteviktigt för många saker, speciellt om man ska ha företag. Å andra sidan finns det rätt mycket allmänna kurser om sånt. Så att det jag skulle vilja slå vakt om är att MT är generell civilingenjörsutbildning. Vi har inte offrat ingenjörsmässigheten på något altare. Det finns ingen övervikt mot entreprenörskap, det finns ingen övervikt mot innovation, det finns ingen övervikt mot så här, mjukare värden, även om det finns utblickar mot det. Så att man kan bli i stort sett vad som helst.
på NT. Och det skulle jag vilja, man ska alltid ha det i bakhuvudet att det finns en viss mängd kurser och en viss mängd poäng att bolla med här. Och det jag känner också att det som gör oss starka är att vi lär oss kunskap väldigt fort. Och speciellt när man har pluggat klart så, alltså det slutar ju inte bara för att man pluggar klart. Utan man liksom lär sig nya saker igen. Och det är ganska bra styrka liksom just MT att man har så lätt att ta in den här breda liksom kunskapen. Ni är ganska överens om att det är en av de viktiga framgångsfaktorerna med den här utbildningen, känns det som. Mm. Hade du något på hjärtat eller på tungan? Nej. Anders Kinnaman, varsågod. Jo, kom igen. Ja. De flesta av er känner ju inte mig, för jag undervisar inte längre idag. Men Anders Kinnaman heter jag, det är några år sedan jag hade en kurs i visualiseringsteknik. Och egentligen han som hittade på det där med visualisering i Norrköping, tror jag. Och det första jag gjorde när jag kom var att definiera upp fjärde året i visualisering och datografikteknik. Då, 97 var det. Utav panelen. Då. Det ena är nog att vi gamla stötar, vi tänker på mediet, en nydanande, ny utbildning som ska vara fräsch och tvärvetenskaplig. Så är det inte längre, Stefan. Nej, jag drog tillbaka, får du ursäkta mig. Vi har blivit mainstream, det här är det 20 år sedan. Så medieteknik är bara en tradition av många andra civilingenjörsutbildningar. Då. Så har det blivit. Och det kanske är lite grann nytt då. Det kanske är dags att ta medieteknik 3.0 då och fundera på vad ska vi egentligen göra utav den utbildningen då. Och det har hänt väldigt, väldigt mycket i världen då. När vi började så var det utmaningar när det gällde alltså ren hårdvara, hur man bearbetade det. Men mycket av det som vi arbetar med förflyttar sig från hårdvara till mjukvara till designfrågor istället då. Och då kommer jag egentligen till den med lite här. Ni hackar lite igen på visualiseringen. Så jag ska hacka tillbaka lite igen, tänkte jag då. Alltså, det man kan säga nog om. Jag är stolt över att visualiseringen blev så bra som det blev då. Och några av produkterna och det sitter ju här då. Och vi har visualiseringscenter och vi tre bästa platserna i världen för visualiseringsforskning och så vidare och så vidare och så vidare. Och många, många av studenterna som har gjort det möjligt kommer ju från medieteknikprogrammet då. Så jag säger alltid det samt till medieteknikprogrammet, för utan studenterna här så hade det inte blivit så bra som det har blivit då. Det hade inte funnits personer att jobba med det här. Så det är en sak då. Vad händer framöver då inom det här området då? Och då kan jag egentligen komma till det här då. Att visualisering i sig, det är väl ett bra exempel på att man kan göra någonting spännande inom området då. Men vi är på väg in i en ny paradigm där också då. Och egentligen ska man nog kunna, alltså visualisering det kanske inte är så sexigt längre om 10 år då, jag vet inte. Men det som blir intressant är att arbeta med den typen av medier då. Och istället för att nu ha en debatt om vilka studenter som valde vilka inriktningar och hur ska det finnas då, se det här som en möjlighet att kanske vidga det konceptet i till och med mjuka frågorna. För mig blir det mer och mer intressant att anställa personer som har psykologi bakgrund, som är textbaserade människor, som har erfarenhet av designfrågor och så vidare. För det är dit som vi är, den forskningen och den tekniken som vi arbetar med. Och då är man helt plötsligt mycket, mycket mer relevant för den typen av näringsliv som vi pratar om då. Så medieteknikprogrammet, precis som Stefan säger, är en väldigt solid bas att stå på. Och sen är det väl jättebra att vi har några spetsar där vi är jäkligt duktiga på. Där det finns forskare som kan vara med och utbilda då. Men det är givetvis så. Och det är många studenter som har gjort exjobb hos mig och läst programmet som kommer och säger: vad bra att jag kunde marknadsföra mig som civilingenjör. Och så helt plötsligt så dök upp ett visualiseringsprojekt på företaget. Och då sa jag, det kan jag göra. Points för det då. Så det är den typen av situationer som jag tycker ni ska tänka på och arbeta vidare med. Och se inte visualisering och datografik som något nördigt hårt ämne som man sitter och kodar GPU:er på. För vi är på väg bort ifrån det. Ni som är designintresserade, det finns minst lika mycket saker för er och jag inom det området. Så att vi breddar och konsoliderar och tänker om lite grann. Och en sak, tänk på att datadrivet i framtiden. Så att vi kanske skulle döpa om medieteknik till Master in Data Science istället. Yes. Tack Anders. Bra inspel på det från panelen innan vi
jag måste avsluta. Ja, varsågod. Om jag får önska mig någonting så är det att alumniföreningen och sektionen tar ett mycket hårdare grepp i marknadsföringen som DTH gör av den här utbildningen. Att det inte bara Hollywood, utan att de får veta att okay, det finns tusen sorters ingenjörer som har jättekul, fantastiska experter på de här sakerna. Välj representativa urval istället för att ha det som smäller högst som en dagstidningsrubrik. Och det tror jag är någonting som vi måste fortsätta att vara fiender mot marknadsföringsavdelningen på DTH och säga att ingenjörsutbildning, snälla ni. Och det ska vi nog se till att om ni kunde vara med oss på den resan så får vi bättre avstamp. Jättebra. Klockan är nämligen nästan 2:10 och vi har dragit över tiden lite grann, så att tusen tack till er och till er som var här och lyssnade. Och tack. Tänk till alla deltagare i debatten ett personligt tack med choklad från vår egen butik Jolla, såklart också. Tack så mycket för att ni var här idag. Ja, just det. Och nu...